Hi guys! Jag heter Maria Montazami och jag är gift med sen 17 år Cameron Montazami. Och igår, du vet, det hände en så äcklig grej. Pamela, du vet, och Pamela och Emma var hos oss. Vi tittar alltid på The Bachelor. Ja. Och igår då så hade hon med sig sin dotter. Och vi hade jättetrevligt. Vi myste, vi skrattade, vi fnissade. Sean kom. Och sen, när de skulle gå då, så min jäkel öppnade jag fontänfönstret. Och så, så går de ju runt, du vet, de bor ju runt så. Så precis när de gick så pratade jag med Sean och sa, är hon inte lite kacklig? Och hade inte dottern, du vet, lite ful hår så. Och då kanske de gick där ute. Jag vet inte. Och jag är psykiskt störd. Jag mår illa. Jag vill kräkas. Och jag vet inte vad jag ska göra nu. Hon är den enda som inte är på paren där inne nu. Åh! Hon kom nu. Hon är här på festen. Och hon hade inte hört någonting igår. Det känns så skönt. Jag kommer aldrig mer prata skit om någon som lämnar mitt hus. Det har sjunkit så här långt ner. Ser ni glädjen? Det är så skönt. Nu ska jag gå tillbaka till partyn. Tiddaloo!